Voilà. Deux compteurs, t'en as un qui est interviewé. C'est bon. Y'a... J'ai pas mal que ça. Oh man, c'est ouf, c'est ça. Et c'est ça. Deux compteurs, c'est une, là-bas. Jaha. Aïe là. Ja, men de är sådana som kan bli sjukt uppstressade också. Vart sitter du? Jag hör din röst men jag ser inte vart du sitter. Jaha, okej. Okay, ja. Hur går det för dig? Det blir... Jag har ont i vänsterfoten att jag står framme. Fan vad skönt nu när ljudet var. Skönt nu när ljudet var. För Jens har sagt att han vet inte varför han skulle behöva ljudet. Då? Jag sa att det inte var något ljud, tror jag. nej, jag ska väl fixa det här. Det tar väl en, två timmar. Sen, jag vet inte. Det är helg imorgon också. Är det inte? Ja, då är det Oleris. Oleris, med gud, jag får slippa mig. Imorgon.
matchminut 53 så får Helsing ut sin andra kort. Den här gången är det nummer 7 som får den, Marcus Burman. Va? Jag vet inte. Varför säger de att Burman fick ett kort? Jag känner han Bengtsson. Nej, men för han sa att farfar hade varit någonting i ICA i Havlenbo någon gång. So.
Johansson, välkommen in i spelet och ut på nummer 7, Ahmed Kanyon. Sen har vi ett resultat från netball i Nya Zeeland till Micke Persson. Northern Mystic emot Waitako Bay 67-62. Man kan inte
Så förbereder Gamla Uppsala sitt andra byte. In kommer nummer 9, Henrik Englund. Så vi välkomnar in i spelet och ut går nummer 16, Henrik Bajramovic. Du kan ta det här, ska jag. Jätteskönt. Skitsvårt. Vad sa du? Nu är det kontentus här uppe i spekelbåset, men nu har vi fått lottnummerna. Så börja plocka fram dem. Samtidigt du som har lottnummer, serie O, gul lopp. Serie O, gul lopp, nummer 3. Visst var det inte bra? Du har en fantastisk natt på Strandhotell och vänta. Första priset där alltså. Serie O, gul och nummer 93. Som är från Munkkällaren går till serie J som är Jakob, lopp nummer 25. Serie J, lopp nummer 25, andra pris. Serie O, gul lopp, nummer 98.
fan. Och så har vi då sista vinsten, sjätte priset som är boken om domaren som gjorde mål. Serie J, lopp nummer ett. Serie J, lopp nummer ett. Grattis alla ni som har vunnit. Vi hämtar priserna här uppe vid spikerbåtet där Anders finns. Ja, jag vet. Men det är inte väldigt bra.
går ut. Och Emil Enqvist samma. Inkommer nummer 8 Simon Andersson och nummer 13 Jonte Westergren i FC Gute. Vi hälsar dem välkomna in i spelet.
Uppsala. Matchens ledare i bägge pris är utsedd. Pris ifrån Svenska Spel och Destination Gotland. I Gamla Uppsala är det målvakten Marcus Berlin som kommer att få pris utav Johan Lindvall. Destination Gotlands marknadschef Johan Lindvall utsett nummer 22.